Hej! Just nu står jag i kyrkan här, i vår lilla sal som är bredvid vår kyrksal. Där har vi ställt i ordning olika bönestationer den här veckan med olika böneområden som vi vill be för. Och hit kan man komma den här veckan mellan 12 och 14 och vara i bön och be konkret för olika områden här i Jo, i vår värld. Lägga fram personliga böneämnen. På de här bönestationerna finns det också olika bönområden som vi tar upp varje dag särskilt. Ett bönämne för varje dag. Och idag vill vi be för barn och unga. Vi tycker att barn och unga är viktiga. Och vi vill be för att de som växer upp idag ska få känna trygghet. Våga vara sig själva. Få mogna i sin egen takt. Att hitta fram till goda värderingar som bär hela livet igenom. Det vill vi be för. När vi läser Bibeln så förstår vi att barn och unga är viktiga för Gud. Och vill börja med att läsa i Markus evangeliet kapitel 10 och vers 13 och framåt. Där Jesus möter barnen. Då står det, folk kom till honom med barn för att han skulle röra vid dem. När Jesus såg det blev, men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa, låt barnen komma till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som det. Sannerligen, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, lade händerna på dem. Och välsignade dem. Jesus själv tog barnen i famnen. Välsignade dem. Och välkomnade dem att komma till honom. Precis som de är. Att vara ung idag är långt ifrån alltid lätt. Vi vill be för att de unga ska få vara en generation som till och med får vara en förebild för oss vuxna. Att det får växa fram en generation med goda värderingar och som verkar för en bättre värld och som lever i kärlek. Det är våran bön. I första Timoteus brevet kapitel 5 och vers 12 så står det till den som är ung. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Utan var en förebild för de troende i allt du säger och gör. I kärlek, tro och renhet. Vi vet att många unga inte mår bra idag. Att man kanske har svårt att se en framtid. Svårt att känna hopp. I Jeremia 29 och 11 så säger Gud. Jag vet vilka avsikter jag har med er, säger Herren. Välgång och inte olycka. Jag ska ge er en framtid och ett hopp. Det vill vi också be för den här dagen. Att de som växer upp får känna hopp om en framtid. Vi ber. Herre, tack för att du som håller en hel värld i din hand också håller barnen och de unga i din hand. Herre, du ser hur vårt samhälle ser ut idag. Allting som vill dra i den som är ung, som vill bryta ner av ganska dåliga värderingar. Där vi kan se att många unga idag inte mår bra och som har en dålig självbild och inte vågar vara sig själva. Och som famlar vad som är rätt och vad som är fel. Herre, vi ber om att du ska komma med din närvaro och lysa upp vägen för dem som växer upp här i Jo idag. Kom och välsigna våra barn och våra ungdomar, Herre. Håll dem i din hand. Och jag ber att du ska ge dem en framtid och ett hopp. Att de vågar tro på framtiden. Och att de också vågar tro på varandra. Jag ber om trygghet. Om goda relationer och goda samtal mellan barn och vuxna. Och Herre, vi ber för våra skolor idag. Vi ber här om din välsignelse över lärare och annan personal på våra skolor.
Att du får leda dem i deras arbete. Och hjälpa dem att förmedla sunda, goda värderingar till våra barn och ungdomar. Och jag ber för varje förälder idag som kämpar hemma, Herre. Jag ber att du får komma med din frid och vaka över varje familj. Kom med din närvaro, kom med din frid. I Jesu namn vi ber. Amen.